Sverigedemokraterna får 22,7%, deras högsta siffra i någon mätning som vi har gjort. De slås av Socialdemokraterna som ligger på 24,9%. Det är inte en särskilt stor skillnad. Det tredje största partiet är nu Moderaterna på 17,7. De har gjort en signifikant nedgång, inte sen föregående månad, men från tidigare månad. Liberalerna på 3,9%, händer inte så mycket där, händer inte så mycket på Centern, utan de fortsätter att ligga över sitt valresultat. Däremot ser vi en fortsatt nedgång för Kristdemokraterna. Miljöpartiet runt 5%, Vänstern runt 9%. Det här är situationen i oktober efter att vi har haft budgetpresentationer. Budgeten har diskuterats, vi har haft diskussioner om lag och ordning exempelvis. Så att det här är kontentan efter september och oktobers politiska debatt.